Det lär ju stå på förpackningen hur man lagar fläskfilén. Eller tvärtom. Fläskfilé, ska det ska vara genomstekt eller? Ja, jag tror det. Det ska absolut inte vara rött. Nej, det tror jag inte det ska vara rött. Men det måste lär stå på, eller? Ja. Jag kan fråga min kompis, han är kock. Ja, perfekt. Jag ska skriva, hur lagar man en fläskfilé? Mm. Det är bra att ha vänner som kan rycka in i nöd. Det luktar lite blent om den. Men nu du... Eller ska vi sitta i soffan och äta? Var det dåligt där? Nej, absolut inte. Men det känns lite så här... inte så avslappnat. Vi kör soffan då. Gick du att äta eller? Nej, vi beställde inte ingen med fläskfilé. Jag tyckte faktiskt inte att jag var jättebra på det här. Nej, alltså jag är inte bra på att laga mat. Jag, tyvärr vill du hålla med, tror jag. Nej, det här har varit ett misslyckande, den här maten alltså. Ja, det var faktiskt inte jättegott. Ska vi ta och diska det här bara då? Så vi får bort det här. Jag ska bara gå och kissa. Ja, gör det.